äggröra och korv, det är bra frukost hörni. Och starta morgonen med Forza 7. Självklart, självklart. Och den banan. Nice. Vi kör så att dagens första projekt blir att åka till ICA och köpa ett batteri till mikrofonen, för den är ju typ stendöd. Mikrofonen drar så jävla mycket batteri. Sen åker vi hem till Felix, för han vill ha skjuts till driftbanan, och sen drar vi till driftbanan helt enkelt och ser hur mycket mer bilar som har kommit. Om det har kommit mer under natten eller om det kommer mer nu på morgonen. Det kommer antagligen typ säkert rätt många mer nu på morgonen, men jag tror att det kommer vara ännu mer imorgon på söndag, så nu drar vi dit. Förgasare, rak sexa, sjukt fränt. Ja, vi hjälper han besiktar han med, slipper du göra det. Vad tycker vi om trippla förgasare? Tummen ner! Det var en sån. Jaha. Så det var en grej som snurrar i mitten. Så han trycker in massa laddtryck i motorn. Jaha, okej. Det gillar vi. Ja, det gillar vi.
skådare då, hörni. Nu kör vi. Fan, det ska gå. Där har ni. Bilar. Kasta då. Kasta. Fångad. Enhandslyra. Hoppa. Kör, slutkört. Här har ni slutkört. Här har ni en 15-årig grabb. Vad är det som händer idag? Thank you.
Perfekt med ditt ansikte in i kameran. Alltså han har ju kontroll över grejerna killen. Ja. Fy fan! Men att kolla sträcken, de är... Yeah.
nästan nära. Nu kör de ju träning som sagt, så det är därför de inte kör så nära.
Lilja, snyggt kört. Nu ska vi se, nu är det Simon Andersson mot den andra, kan jag inte namnet på. Men han är svarta BMW:n, jävligt duktig. Nu är det som sagt träning bara nu, så själva tävlingen kommer ni få se på en annan video nämligen. Där har vi Lagos rallovideor, eller något sånt där heter han. Filmar jävligt duktig. Där har vi Mr. Domare. Där. Grymt kört. Där har vi två fotografer. Men god morgon då, eller nej, jag skojar bara. Klockan är 8. Vimmerbyträffen börjar för just 50 minuter sedan. Vi drar dit nu. Så jag håller på med annat. Så jag har ingen aning om det kommer vara folk där. Sergio valde Meet of the Mount istället, men jag har fan inte tid att åka dit. Så vi åker väl dit och ser vad som händer. Och så, ja, det blir väl sen kväll som vanligt antar jag, så är det Hultsfred imorgon igen. Tjena, hej! Nu har vi en förgasare här. En blöjbig blå. Det var nervöst där. Yeah.
Håll inte på med det. Jag får prata med någon dag hemma. Jag blir en konstig halv tvåan topp. Nackdelen med det är att den här lockar till slutet.